Vi har fått in en fråga. Mm. Ni märker att det är två predikanter som predikar skjortan av varandra här ikväll. Vet ni vad? Vi har fått in en fråga här och det är många frågor som jag kanske inte har hunnit läsa. Men det här är ändå en fundamental fråga för en pingströrelsens föreståndare. Hur kan man få tungotalet? Och det är Andrine från Stockholm som ställer frågan. Yes. Ja, men det är ju ändå så att vi tror att det finns en enda grund för att ta emot andedopet och börja med bönespråk och börja tala i tungor. Och det är inte att du sköter dig, att du kan, att du ber så många timmar. Utan det handlar om att lita på och sätta tro till det Jesus har gjort på korset för dig. Alltså kvalifikationen för varje människa att ta emot den helige ande är Jesu blod på korset. Det är hans frälsning. Det är grunden för att vi kan bli andedöpta. Det är inte vår kunskap. Det är inte våra goda gärningar. Det är inte att vi ber på ett visst sätt korrekt. Utan det är vad Jesus har gjort på korset. Det är din kvalifikation för att ta emot den helige ande. Ingen pingstdag utan påskdagen. Påskdagen, så att säga, påsken grundar och möjliggör pingsten. Och i det läget då så är det ju så, vi läser flera händelser i apostlagärningarna och det börjar redan i apostlagärningarna 2. Att lärjungarna, står det så här. De började tala med de ord som anden ingav dem att tala. Så det innebär att anden besätter inte, du blir inte robotiserad. Det är inte någonting som tar över på det sättet att du inte, utan du har ditt språk, ditt talorgan och när du en handling av tro. I detta nu, öppna din mun och börja be, så strömmar någonting ut av detta bönespråk. Alltså det, miraklet är egentligen inte att de började tala, utan det är deras handling i tro, att någonting kommer över dem där och de kan inte annat än att öppna sin mun och börja prisa Gud, och i detta så flödar det fram ett annat bönespråk. Och så då sker miraklet. Anden, när du vågar göra den här handlingen i tro, där du är just nu, eller ja, när du vill, men just nu kan du göra det, så börjar någonting påla fram. Det är ungefär som när ett barn är nyfött, så kommer det ett levnadstecken genom att de skriker till. Va? Det är inte att kunna detta, utan det är livstecknet. Det är mer som ett barns joller. Och det är någonting som alla människor, jag menar ju det, och jag skriver om det i min bok. Jag har ett kapitel till den som inte talar i tunga, försöker att sätta ord, för här kan det finnas låsningar, att man dömer sig själv eller har varit med om att folk försöker tvinga fram någonting. Men jag är väldigt ledsen för allt sånt, men jag vill ju ändå stå kvar frimodigt vid att jag tror det är fullt möjligt för alla att ta emot denna gåva och leva med denna gåva. Det tror jag verkligen för Adrine, och så hette, och för alla andra, att Jesus döper i helig ande, och det gör han för att han älskar dig. Och han gav dig detta genom att han gav sitt liv på korset. Och sen på pingstdagen gav han andens gåva. Så Jesus döper dig i helig ande. Och i detta nu kan du sätta tro till det. Kan öppna din mun och bara tala i nya tungor. Och då är du döpt i den heliga ande. Underbart. Det ska vi göra alldeles strax. Vi ska öppna upp för att faktiskt Daniel och jag ska be tillsammans med er. Och min förväntan är att han vill göra någonting. Inte bara för att vi är pingstveckan, utan vi kan ha pingst alla dagar, hela året runt. Daniel, jag lever med de här orden i mig just nu. Jag delar det i så många olika forum där jag befinner mig. Att Gud håller inget tillbaka. Jag älskar de orden, för de ger en sån stark förväntan. Gud håller inget tillbaka. Han vill ge och han ger med sin stora hand, och han älskar oss. Och det finns inget som skiljer oss ifrån Fadern i Kristus Jesus. Faderns kärlek i Kristus Jesus. Så ta med er de orden. Gud håller inget tillbaka. Inte ens ikväll. Vet du vad? Vi är live på Love Revival TV. Tisdagar, onsdagar och söndagar 21:00 varje vecka. Var med oss.